Men vi då? Och nu då? Och avslutningsvis, men sen då? Igen? De här frågorna kommer att vara rubriker för dagens predikan. Här framme ser vi nu de tre vise männen. Kanske var de tre, kanske var de fler. Vi hörde Ida läsa i evangelietexten att nu är de framme. Färdig. Klartecken. Men sen då? Nu är återigen en julhelg snart över. Klapparna öppnade, ledigheten är slut. Livet blir vardag igen. Och de exotiska vise männen, som stavas med S, inte C, får än en gång ge sig ut på jakt efter stjärnan och återvänder. De har sett världens ljus som lyser på världens ljus i krubban. För i Johannes 8 får vi höra texten där Jesus säger: jag är världens ljus. Den som följer mig ska inte vandra i mörkret, utan ha livets ljus. Men sen då? Det finns ju ingen som vill vara med. Folk lämnar kyrkan, går ur. Skolavslutningar får inte längre firas i våra kyrkolokaler. Julsångerna vi sjunger och lyssnar till blir allt mer verkliga. Mörker. Det här är ju inget ljus. Men faktiskt, trott eller ej, så är det faktiskt så att fler och fler har faktiskt hittat, har funnit världens ljus i världen. Aldrig har det funnits så många kristna i världen som det gör idag. Över 2 miljarder människor bekänner sig till den kristna tron. Fast något märkligt har hänt. För bara några år sedan så fanns ju faktiskt de allra flesta kristna i vår del av världen. Och jag samlade in 50-öringar i söndagsskolan till de stackars okristna barnen i Afrika. I en mössa som nickade av tacksamhet när jag la i slanten. Idag är det nästan tvärtom. En förskjutning har skett på den här kristna kartan. Idag säger man i Afrika, i Egypten, i Ekoseia, där vi var med församlingens vänner på en resa för inte så länge sedan. Där säger man: ni i Sverige, ni kan inte ha det lätt. Och här går vi och tycker synd om dem i Afrika. Idag är det tvärtom. Av alla kristna i världen så är det ungefär 65% som bor i det vad vi kallar den tredje världen. Och kyrkorna växer där så det knakar. De här sjuka siffrorna kan man inte se idag. Full kyrka, 24 minusgrader. Men ser man ett stort över landet så har vi statistiken som talar ditåt. Det typiskt kristna ansiktet är inte längre ett vitt, välmående ansikte i norr, utan ett mörkhyat, fattigt ansikte i söder. Vi får ta del av de erfarenheter man får på andra ställen. Vad man har funnit i musik, i konst, i liturgik, i diakonala insatser i tredje världen, det måste vi ta del av här och nu. Många forskar på, skriver om och kallar det här mission i retur. Det är bra och nyttigt för oss som har begränsat oss till och kanske snöat in på det västerländska. Vi har tagit saker för givna. Andra lever och dör
för och med sin tro. Men vi då? Gamla sanningar utmanas, och det behöver vi. I söndags så pratade vi om förnyelse av kyrkan. Att kyrkan måste få uppleva reformationen. Att kyrkan måste få ha reformatorn med stort R i centrum. Annars stenar vi med. Annars stenar vi som kyrka. Och för hela kyrkan har ju faktiskt fått det här uppdraget. Inte bara vi, eller inte bara de i Afrika. Att sprida ljuset, att spegla Gud utåt och vidga Guds rike. Och nu då? Nu, när änglasången har tystnat. När motettkörens toner har klingat ut och vi har gått ut här från porten och gått in och ätit gröt i prästgårdssalen. Vad händer nu då? När hedarna, när de visar männen, när klubban har lagts upp på vinden. När stjärnan har dammats av, plockas ner i lådan. Nu börjar faktiskt julens riktiga arbete. Att finna de här som vi ibland kallar förlorade. Att hela de nedbrutna, att mätta de hungriga, att befria de fångna. Att prata om friden på jobbet. I skolan, på ålderdomshemmet, på dagis. Om den här friden och freden som faktiskt kan bli verklig, på riktigt. Inte bara något vi pratar om här inne eller läser om i våra biblar. I våra liv. Och det talar inte minst våra vänner i det vi kallar den tredje världen. Det gäller bara att vi vågar se, vågar ta klivet. Våga vända oss mot ljuset, som de vise männen gjorde. Och vänder tillbaks och sprider vidare. Utan deras insats hade vi suttit här idag. Utan herrarnas insats. Vem vet? Varje dag får vi påminna oss om och be om det liv. Givande ljuset som leder oss rätt. Men sen då? Låt oss stå upp och stämma in i kyrkans bekännelse.